welcome to my channel. This is day two in Hörsäte for this monster race. Hopefully it's going to be a great race like it was yesterday. Don't forget to watch that movie too. Let's do some racing. Då kör vi igång dagens monster race. Kom igen nu! Ja, jag vipplar som håller lite ledning här. Försök, kom igen nu! Ja, det är härlig körning utav Dag Vigard. Härligt att se. Alldeles strax, kom igen nu! Kevin och visa också han. Vilken repa! Kom igen nu! Ja, det går så stabilt och fint med Koffers bil så han... Ja, det är klart för så! Oj, oj, oj! Kom igen nu!
någonting. Och kör utan helskota. Ja, det är kul. Ja. Kom igen! Häftigt! Hoppar in i mål och lite stopp med det, men då var han redan över mållinjen. En härligt aggressiva körstil i Oden. Okej, vi kör möten igen i jublande publiken. Vi hejar fram dig.
återkörning och det är... Och vi har personal framme och tar hand om. Stil, kom igen nu! Jag ska möta Han är med i andra chansen senare. Okej, nu kommer han igen. Nu stressar vi inte på oss. Stannar vi kanske på hoppet här och tar lite fika kanske. Kenny Löv. Ja. I sin Anglia. Tar det lugnt och fint. Han har ingen motståndare. Garfield. Nu kör vi! Nu är det race på riktigt.
fantastiskt. Vilka hjältar nu då. Kom igen nu! Andreas Jakobsson i sin helhet. Var händer den? Tredje prispokalen. Inte något för det. Kom igen nu! Kom igen nu! Håll med sig! Nu kör vi! Lite rök får vi också. Vi är vinnare idag igen. Örjan Henriksson i Yellow Cup. Smoke my friend. Och ska vi ha lite skumpa här också. Och etta idag igen, den omöjliga Tor, Peter Nyman! Det kommer vara varmt långa. Tja! Hej, hej. Kommer du lägga upp på YouTube? Ja, där. Är det ikväll eller imorgon?